Nu är det tidigt på morgonen, på en tisdag. Vanligtvis brukar vi spela in på fredagar. Utöver YouTube håller Andreas på med något som heter Highland Games. Och på fredag kommer han vara iväg och hårdträna, antar jag, i England. Så nu blir det tisdag. Så ni får följa med mig lite bakom kulisserna. Och det är jättetidigt på morgonen som sagt. Så vi måste fixa lite frukost så vi orkar dunderborga riktigt ordentligt, tycker jag. En rolig grej när jag håller på att plocka fram frukosten så inser jag vilket geni jag är. Kvar en hamburgare från igår som jag inte orkade äta upp. Vilket jävla geni jag är. Vilket geni jag är. Nu håller jag och Andreas ska precis börja spela in avsnitt 13. Ni skymtar på skärmen, Minecraft. Idag ska vi bygga någon typ av hus. Vi har inte bestämt vad det ska vara för hus riktigt. När ni ser avsnittet så vet ju ni säkert vad det är för någonting. Vi ska helt enkelt sätta igång, bränna igång med inspelningen. Så ses vi senare. Kolla. Titta, där är Andreas. Jag kan gå fram till honom. Han kan inget göra för han är på toa just nu. Ska vi slå honom en gång? Säg inget till Andreas bara. Då är vi klara med första avsnittet. Vi kör ju två avsnitt. Lördag, söndag, det vet ju ni väldigt väl vid det här laget. Ta lite frisk luft på balkongen. Det blir mycket att sitta vid datorn och bygga hus i Minecraft. Så det är skönt med lite frisk luft. Det är ju någonting jag skulle vilja rekommendera till alla där ute. Ta lite bensträckare, va? Gå ut och ta lite frisk luft. Här är fina höstvädret. Sitt inte bara och bygg hus av block hela tiden. Och när du är ute, ta med mobilen så du kan kolla på Dunderborgen. Hör du med, Andreas? Jag var bara iväg och filmade lite asroliga grejer till den här vloggen. Bakom vloggen till Dunderborgen. Alltså det var så roliga grejer så att du kommer inte förstå. Jag gick iväg, gick bland annat ut på balkongen, filmade lite grejer. Det var hilarious, okej. Okay. Oj, är kameran på här? Och här sitter jag och berättar för Andreas vad ni nyss har sett. Så det blir liksom ni förstår. Jag pratade om det där skitroliga som hände för typ en par sekunder sedan i den här vloggen. Kanske en halv minut sedan. Andreas, lyssna på det här. Okej, här är min setup. En computer mouse. Det är jätteviktigt så man kan kolla här. Jag har en dator. Det är en Donny Dinkelspiel 77 edition. Bland annat som man kan stoppa in sladdar. Alltså jag skulle kunna ha 18 sladdar om jag vill, men jag orkar inte. Jag har en stol här, jag kan kolla på den här. Ja, det är ju liksom, kommer med den här serien, det är en Donny Dinkelspiel, fast det är liksom stor format, va. Headset där, så jag kan liksom kommunicera med Andreas Gran när han sitter och spelar hemma hos sig, va. Ja, det är ungefär så det ser ut. Där har ni Adrians setup när han gibbar Minecraft, liksom, så där har ni det. Jo, då spelar man lite Minecraft igen, för det gjorde man ju inte nyss. Men den här gången så gör man ju det på TV:n med Xbox One, va? Så då är det en helt annan grej. Ja, men du, jag gillar att variera mig lite grann. Så när jag efter en lång dag och spelat in Minecraft hela dagen, va? Då bara sätter jag mig och kopplar av med TV-spelet och kör lite Minecraft. Då är klockan är nu 2:30 ungefär. Jag och Andreas är klara med Minecraft. Tyckte det blev två riktigt roliga avsnitt. Lite mycket skitsnack, som vanligt. Nu sitter jag och klipper lite Unturn nu. Nu är vi klara med helgens Dunderborgen-avsnitt. Det här blir en liten bonusvideo då. Jag tycker vi avslutar den här lilla bakom kulisserna-videon med en väldigt rolig bild på Andreas som jag har på min kamerarulle. Vi får avsluta den här videon så hörs vi. Hoppas ni har haft väldigt kul och tyckt om Dunderborgen-avsnitten. Toodles!